Ja, nu måste vi naturligtvis även fundera på vilka instrument ska vi intubera med? Och när vi ska välja instrument måste vi tänka på patologin, patientens grundanatomi och patientens patologiska anatomi. Nivå, konsistens, vilka hinder kommer vi att möta? När det kommer till laryngoskop så har vi alla växt upp med ett Macintosh-blad. Jag har skrivit tre frågor här som jag tycker är befogade när vi kommer till den akuta patienten. Vilket laryngoskop ska jag använda? Vilket laryngoskop kan jag hantera? Fråga nummer tre som faktiskt är ganska intressant. Varför kan jag bara hantera Macintosh-bladet? Vi måste alltså träna på flera instrument. Jag ska gå igenom lite olika tekniker här. Om vi tittar på direktlaryngoskopi, det vill säga den klassiska tekniken utan video, så har vi att välja på Macintosh-bladet som vi alla känner till, det här instrumentet. Har vi tränat lite mera så har vi provat de här raka laryngoskopbladen. Det gamla bladet heter Miller, det finns ett brittiskt som heter Henderson. Och har vi tränat riktigt mycket så har vi kanske även provat på bronkoskop, vilket egentligen är den ultimata lösningen för laryngoskopi. Hur ska man då positionera ett laryngoskop i patienten? Om ni tittar på den övre bilden så ser vi en klassisk Macintosh-laryngoskopi med bladet i valekula, det vill säga tungans nedre begränsning innan vi når epiglottis. Och det bygger på den principen att vi lyfter hyoidbenet som i sin tur drar ligamentet som går från hyoid till epiglottis och sen så vippar epiglottis upp om vi har hittat rätt position. Hittar vi fel position får vi inget lyft. Den andra tekniken som är väldigt effektiv när det är luftvägspatologi, det är ju att strunta i den så kallade normala anatomin utan helt enkelt lyfta upp tungbas med epiglottis med ett rakt instrument och sikta i främre kommissuren. Som ni ser på bilden här, ner till höger. Rakt in under epiglottis mot främre delen av larynx och så låser man anatomin väldigt effektivt och därmed har man kontroll på patologin och patientens larynxanatomi. Hur ska man positionera huvudet? Kan man fråga sig. Den gamla sniffing position som ni ser på vänstra bilden och högra bilden när laryngoskopet är på plats. Det fungerar utmärkt, men bäst för relativt enkel anatomi och Macintosh-blad. En annan väl beprövad teknik är det som kallas för extension-extension, det vill säga man extenderar både mellan halsrygg och bål och mellan halsrygg och skalle. Maximal extension och det passar bäst när man använder raka instrument så som Millerblad eller bronkoskop. Det här är bara en illustration på hur en patient med en luftvägstumör sövs och på vänstra delen av bilden så ser ni, jag ska peka här, så ser ni att patienten ligger upplagd med extension här och extension här, så flackt som möjligt. Och detta för att kunna introducera i det här fallet ett barnbronkoskop rakt ner i trakea. Och med det instrumentet kan man sedan följa med en ledare och lägga på en tub. Video är ett mycket bra instrument för de här svåra patienterna. Då måste man fråga sig vilket videolaryngoskop ska man använda? Därför att det är olika behov beroende på vilken patologi patienten har. Vi är vana att använda öppna blad, det som ni ser i mitten där överst. Och sen finns det även kanalförsedda laryngoskop som är ganska fiffiga. Och då kommer tuben att presenteras av sig själv ungefär mitt i bildfältet. Det finns några på marknaden som är kanalförsedda. Sen har vi då att välja på om vi ska ha en flack kurva eller om vi ska ha en mera skarp kurva. Och där måste man tänka på är beroende av patologin. Ett tips är att inte använda för brant kurva därför att det gör svårigheter när man ska positionera tuben. Men det där ska man tänka på innan man söver patienten. Vilket instrument kommer att passa för denna individ?
Nu kommer vi över till några exempel. Det första är en 20-årig man som har mononukleos och tonsillit i samband med detta. Och som ni vet så kan det där bli ganska allvarligt. Avancerad tonsillit som gör att patienten inte kan äta. Han kan inte ligga ner. Han vågar snart inte sova för att det känns som att han inte får luft i sig. Och där håller på några dagar. Han börjar bli tagen och man bestämmer sig för att göra en akut tonsillektomi för att skapa en bättre luftväg helt enkelt. I det här fallet så följer jag planen att göra en snabb intravenös induktion med propofol och rockeronium som ni ser i präktig dos här. 300 mg propofol, 50 rockeronium efter preoxygenering. Men vi är beredda och vi har rätt instrument på plats. Och på filmen så kommer ni att se denna patient sövd, relaxerad. Videolaryngoskop. Det ser gräsligt ut i tonsillplanet men vi tar oss förbi. Och mycket slem och sekret men förbi. Ni ser bakre svalgväggen. Mycket gegga. Där såg man epiglottistoppen. Den är rodnad, något svullen. Det finns ett generellt ödem i den här patienten. Och i det här fallet går man rakt under epiglottis mot främre kommissuren, häktar upp anatomin och får helt plötsligt en ganska bra situation för att kunna gå vidare och intubera. Det här var alltså en snabb induktion hos en måttligt sjuk människa med en komplex anatomi. Vi har ett annat fall här att visa. Det är ett mer delikat fall får man nog säga. En äldre man som söker alldeles för sent. Man har en stor cancer i svalget. Man har kommit in via akuten, man har försökt titta med fiberendoskop. Man ser bara någon köttig massa, patienten har svårt att medverka, han är dement. Man har hållit på länge på akuten och så inser man att den här patienten behöver en trakeotomi. Det är jourtid, han tas till operation på en gång. Och när jag fick höra det där så tänkte jag, vi kan ju hinna gå via CT:n för att se hur det ser ut grovanatomiskt. Så den här patienten passerade CT:n, han kunde ligga ner en liten stund, klara en CT-undersökning. Och då fick vi reda på att det är en stor supraglottisk tumör, men det är rent under stämbandsplanet. Egentligen skulle han vara ett idealfall för vaken trakeotomi i lokalbedövning. Nu är det bara en hake här och det är att han är orolig, dement, han börjar tröttna, han har svårt att andas. Han klarar inte det. Då planerar vi enligt vår lilla extra checklista här att göra generell anestesi under formen att patienten är bedövad, tvättad på halsen, kirurgen är på plats, operationspersonalen har kanyler och alla instrument redo. Vi beskriver för varandra vad vi tänker göra och detta är uppenbart att nu är vi uppe på en hög risk men vi måste göra detta. Preoxygenering, alltid. Induktionen blir snabb, det vill säga en ordentlig dos propofol. Och sen så när patienten ser ut att ha somnat, han är också relaxerad väldigt tidigt, så laryngoskoperar vi. Den här filmen visar då hur man snabbt kommer ner, det blöder på en gång som ni ser. Svullet, epiglottis. Man kikar under där, det ser egentligen ännu värre ut. Det är någon sorts köttig massa. Och enligt CT:n så skulle det finnas en lucka till höger och det är därför jag fiskar med en ledare som ni snart kommer att se på högersidan. Föga framgångsrikt tyvärr. Och nu börjar tiden gå. Vi är väl kanske uppe i en 45 sekunder och det blir inte ett dugg bättre. Och då är det naturligtvis dags att tänka efter. Ska vi ge upp och göra koniotomi eller ska vi titta runt lite mera? Och efter att ha sett en del patienter så finns det en del knep och här kan man fiska under epiglottisk bas och faktiskt komma in där i larynx med en ledare och sen följa med en tub. Denna patient blev då intuberad först och sen så trakeotomi. Jag ska sammanfatta det här ämnet som är både spännande, intressant och lite läskigt. Men samtidigt är det därför det är spännande. Och det viktiga med det här är ju att man kan säga så här att jag sysslar inte med de här patienterna. Men rätt som det dyker de upp
på jouren. Så att vi måste ha en kunskap, en beredskap, en sorts attityd för den här patientgruppen så att vi kan hantera dem. Så att min sammanfattning blir, tycker jag, ändå ganska enkel. Vi måste försöka analysera patologin. Vi måste tänka först. Om vi tror att det blir svårt att maskventilera och laryngoskopera och intubera, då är det vakenintubation som gäller. Alltså måste vi ha tränat på den tekniken. Om vi går till fiberoptisk teknik så ska vi tänka på att blödning straffar den här tekniken ganska hårt. Det måste vi ha med i tankegången. Så då kanske vi ska välja bort fiberoptik. Videoteknik är ett väldigt bra instrument. Och jag rekommenderar det för den här patientgruppen och för andra grupper också. Om man nu använder ett videolaryngoskop så ska vi börja med, tycker jag, att arbeta med måttlig kurvatur, ett Macintosh 3 eller 4, innan vi går till de mera kurverade bladen. Ett bra tips är att gå in i larynx under epiglottis mot främre kommissuren och låsa anatomin i den här så kallade intralaryngeala positionen. Det ger en väldig stabilitet och man kommer förbi mycket av patologin. Och man behöver använda ledare ofta, och jag har nog gått mot hårdare typer av ledare på senaste tiden, därför att då kommer man dit man vill. Den här bilden till höger illustrerar då ett intralaryngealt läge av ett rakt instrument hos en patologi som inte är så märkvärdig. Hur ska vi lära oss detta då? Ja, jag tycker att vi ska använda våra normala patienter för att träna tekniken, för att bli bättre på detta, och då har vi någonting att erbjuda när de här patienterna dyker upp på jouren.